Ja, bara. Jag ser det. Jag blir det. Ja. Nej. Nej. Oj. Hallå, ja. Ja. Ja, nu det, ja. Ja. Okej. Ja, tack. Ha det. Ja. Ja. Ja, nu det tack. Ja. Ja, nu det tack. Ja, hallå. Hallå. Ba. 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 Ja, hallå. Japp, japp. Ja, hallå. Hallå. Ja. Hallå. Ja. Hallå. Ja. Ja, det är nog där.